sen är det torsdag kväll. Och på lördag ska jag på spelmansstämma i Leksand. Men klockan är 11:05. Så jag kan faktiskt säga att imorgon ska jag på spelmansstämma i Leksand. Och då tänkte jag på lite Leksands låtar och jag kom på en riktig gammal klassiker. Barkbrödslåten. Om du googlar på den, då får du fram det första som kommer fram, det är en grupp som kallar sig för Kebnekaise. Och de spelar den här låten då med elgitarr som melodiinstrument. Men googlar du vidare så då kan du hitta Pers Hans och Björn Ståby och Pers Alexander och massa traditionella varianter på den här låten. Den går i D-moll och det är 3 repriser och jag tänker spela repriserna, första reprisen 2 gånger, andra reprisen 2 gånger, tredje reprisen 2 gånger och så avsluta med första reprisen 1 gång. Eller kanske så här, ja, 2, 2, 2 och så alltihop 1 gång till och så avsluta med första reprisen 1 gång. Okej. Jag spelar låten 1 gång. Och sen får vi se om hur vi delar upp och tittar på små grejer och sånt där. Intro kan man göra så här då. Thank you.
är så. Det är alltså D-moll. Börja med ett stort D-moll-ackord bara. Och det där stället där. Spelman på lite olika sätt. Jag löser det så här. Alltså D och en kringla. D, E, D, Cis, D, E. Åh, vad falskt. Cis, A. Grundmelodin är... Okej, från början. Figuren börjar på ett cis. Om vi säger att det är från början nu. Halvslut. Slutet. Sist D, E, sist D. Så första reprisen blir... Lös A-sträng och A på E-strängen. Det där är ju samma figur som i första, men då tar jag D sis, E sis, A. Så andra repisen. Halva reprisen och så kommer andra halva. Så reprisen slutar med ner i D-moll-ackordet. Och så E, D, C, D.
Spinsen blir... Så är det cis. Men här är det C. Och så kommer avslutningen. Och då är det ett G-moll. Bara ett litet tips till kompet. Där kommer ett G-moll. Och sen tillbaks till D-moll. Thank you.
råkade kvällens version bli. Morgondagens kan bli annorlunda, men det här är ju fri musik. Finns inga stimupphovsmän som ska ha massa pengar, utan det här är ju, du får göra precis vad du vill med den här låten. För det tänker jag göra. Tänker inte spela lika imorgon. Men du, vi ses när vi råkas.